och perrongen och fundera en stund över livet. När jag tänker tillbaks har det gett mig ett nytt perspektiv. Och i samma sekund som jag sitter här ensam och tänker för att drömmen ska få hållas vid liv. Jag får leva min dröm, jag får uppleva glädjen i livet. Jag får dela min tid med det bästa mitt liv har att ge. När man får en chans kan man inte ta någonting för livet. Resan, det fortsätter den.